det dags att börja baka inför julstöket. Jag har lite socker här och jag ska göra mjukpepparkaka har jag tänkt. Först har jag smält smöret på en ugn, som vanligt. Och medan det smälter så smörjer vi en form. Kom till ströbröd. Jag tar två ägg. Knäcker dem. Oj, äggskal här inne. Sådär vitt. Och sockret. Och rör om ägg och sockret. Här har jag vetemjöl blandat med bakpulver. Och här har jag lite kryddor. Det är kanel, kardemumma och nejlikor. Det luktar gott. Häller i det här i. Bra. Så att det blandas väl. Häller i det här i. Nu har smöret smält. Då tar jag lite mjölk. Häller i det här i. Och häller i det här i. Och så rör jag om. Då har jag smeten i den småda formen. Så får vi ha smält pepparkakor, det ska du göra. Och så här ska den in i ugnen. Och ugnen är på 175 grader i cirka en halvtimme tills den är långgräddad. Ja, nu är det klar. Den är god, eller hur? Vi ses imorgon.